Idag ska jag alltså få hälsa på Johan Djureskog. Han är en svensk kock och restaurangägare. Johan var under 8 år medlem i Svenska kocklandslaget och vann med dem matlagnings-OS 2004. 2013 var han med i Kockarnas kamp i TV4. Våren 2016 medverkade Johan i Världens bästa burgare i TV3. Och under 2018 startade han även tillsammans med sin bror Ludvig en hamburgbar med namn Djureskogs. Och nu har han även en vilthamburgare på menyn som vi ska testa på i detta avsnitt. Välkommen till ett nytt avsnitt av Side by Side. Okej, berätta, vart är vi någonstans? Vi är i Uppsala. Det här är en av 9 restauranger. Ja. Den här öppnade i höstas. Och det här är då det 5:e huset. Ja. Och nu ska vi öppna det 7:e huset om en månad. Och så ska vi öppna 5 till i år. Nu kör vi bara. Ja. Men vad är skillnaden på det här då? Det är ju väldigt nytt och fräscht som sagt. Ja. Men det är ju ett klimathus. Det är ett klimathus. Ja. Och vad menas med ett klimathus? Ja, men ett klimathus. Alla val är gjorda på ur ett klimatperspektiv. Allt från hur det värms upp, valet av trä, etc. Ja. Andra aktörer, de har ju leksaker och grejer via popcorn. Så här är vår popcornmaskin. Så då får barnen en liten peng som de stoppar i här och så gör den här popcorn. Jag älskar popcorn. Jag väljer popcorn för godis. Kan du lösa den till mig? Ja, vi kommer att lösa den till dig. Jag löser allt liksom. Det vi ska prova idag är våra nya viltburgare. Ett samarbete som vi har gjort med Svensk Gårdsvilt, men framförallt då GV och jag har skapat en burgare. Eftersom han är deras frontperson och han är ju en... Är inte han en jägarprofil i Sverige? Han var i alla fall det när jag var ung och han gjorde Grabbarna på Fagerhult. Han var jägarprofil då, jag är jägarprofil. Ja, men det är klart, förlåt mig. Hallå? Nu kör vi. Ja. Med Västerbottens ost. Nu ska du vända den andra. Oj, snyggt! Det är jättebra. Nej, inte riktigt den. Nej, okej. Vi måste vänta lite. Mm. Nu börjar vi bra crust här på den ena. Ja, jag ser det. Så väldigt fort. Det är därför vi har rakblad, för att få verkligen upp allting. Det är det som är smashburger. Vi ska lägga på det här. Ja. Då kan du lägga saltgurkan i botten. Fördela typ 5-6 skivor. Sen så tar du den. Ja. Två klick. Två klick. Gå hela vägen ner. Där. Där, okej. Okay. Precis. En. Två. Och det här är ju tryffelmajonnäs med timjan i. Åh gud vad härligt. Den där tar jag med hem sen. Ja. Sen så lägger du på rostad lök. Hårt stekt rödlök. Som är då avbränd med barbecuesås och lingon. Så då får du ju sötman typ från rödlöken och barbecuesåsen. Rökigheten från barbecuesåsen. Så får du lite så här syrlighet från lingonen. Och vi... Jag tycker att jag ändå får till det här rätt bra. Men jag tycker du är ganska duktig för din ålder. Vad menar du med det? Jag skojar bara. Tillagad av oss. Och den här är tillagad av dig. Den där är tillagad av mig. Jag den där är tillagad av Kajsa. Asch. Vi har testat för första gången en Go Wild hamburgare. Vildsvin. Vildsvin. Det är det vi ska käka här idag. Dubbel, okej. Okay. På den här. Ja. Men Johan, det här var ju faktiskt väldigt gott. Det är gott, eller hur? Det var länge sedan jag åt en hamburgare och jag är extra glad nu över att den här var så god och att det är på vildsvin. Mm. Men vi höll ju på att provlaga en jäkla massa och man tänker så här, viltburgare, då vill man ju ha kantareller och sånt där. Men du vet, svamp är en sån jävla vattendelare. Alltså, det är väldigt många som inte tycker om svamp. Det här är garnityrer som alla måste tycka om. Hur kommer det sig att du ville göra en vilthamburgare? Men det känns ju självklart liksom nu när det är... På tapeten att vi ska äta mer vilt, att vi ska pusha för det. Att göra det liksom ganska stort. Mm. Och med Leif GV så känns det ju superkul att bara göra en viltburgare som hela folket kan ta del av. Både ha råd med och smaka och liksom också känna att vilt är gott. Och utöver det så har vi faktiskt valt en detalj som
har väldigt många rykten på sig att det är inte speciellt gott. Och det är just vildsvin. Men visst är det så? Ja, så är det. Tyvärr. Men och sen, jag tror att vi har väldigt mycket beroende på hur man tillagar det. Många vet inte hur man tillagar kött, eller vilt överlag. Det blir nästan som lite skrämmande, tror jag. Men allt du gör med nötfärs kan du ju lika gärna göra med viltfärs. Och nu får man en chans på Djureskog att kunna äta billigt. För det är det verkligen. Alltså rätt val om man ska välja då att äta kött. Men ni har ju även för, alltså vegetarisk meny. För de som inte äter kött. Och jag tycker att det är också något som man kan lyfta, för jag tror att jag hade nog varit vegetarian om inte jag hade ätit viltkött. Alla burgare går att göra både vegetariska och veganska. Det är inga konstigheter. Nej, vi är ju lite veganer så här. Vi är lite nyttiga. Men Johan, vi har ju faktiskt varit ute och jagat. Och du fick ju skjuta. Jag var väl... Eller ska vi avslöja med det där? Typ nästan en enda som blir sjuk. Det får ni se nu. Vi är alltså ute på jakt. Vi är norr om Stockholm och vi ska alltså få jaga rådjur, dovhjort, vildsvin och räv som står på menyn idag. Det ska bli kul, för vi vet inte riktigt vad som väntar oss. Vi har ju ganska många skyttar och vi har en hel del drevkarlar med oss. Så det känns som att det kommer bli en ganska bra jakt oavsett om vi får vilt eller inte. Och nu beger vi oss allihopa, så vi hoppas att jakt lyckas med oss idag. Nu hörde jag ett skott. Nu måste vi invänta och bara höra lite. Vem säger det? Johan har skjutit. Han har skjutit ett rådjur. Åh! Gud, vad kul! Okej. Ah, vad roligt. Ska vi få höra sen hur det gick. Grattis, Johan. Vad roligt. Ett rådjur ligger... Och Johan, vi skjuter det. Grattis, Johan. Stort grattis. Vad kul. En bom, men en träff. Två skott. Och vi får se hur det tagit här. Det kan ju vara intressant att se hur man skjuter igen. Kalla högre! Här är bra, du måste, man. Den där smäller den där bassen. Johan! Bra! Bra jobbat! Ja,
Tack Johan för denna gång. Tack för ni som har tittat på detta avsnitt. Och tack för en jättefin jaktdag och en jättegod vildsvinshamburgare. Inför nästa säsong kommer jag och Johan få jaga lite mer tillsammans. Och det kommer ni att få se här på YouTube. Så glöm nu inte att prenumerera eller följ mig på sociala medier. Så kommer jag visa ännu lite mer. Men passa på att testa hamburgaren på Djureskog. Eftersom det är ju en premiumhamburgare så kommer det inte alltid att finnas tillgänglig på menyn. Men vem vet, det kanske kommer en ny snart. Vi får hoppas på det. Ha nu jättefint och tack för att ni har tittat.